Hej hej, välkommen till Jysk. Jag heter Mikaela, hur kan jag hjälpa? Jag hörde att ni behöver sommararbetare till Jysk. Ja, till Vasa, till Jakobstad. Ni får reda på mer på T-Live. Häng med! No, finns det några specifika saker som Jysk och ni som butikschefer här i Vasa och i Jakobstad är speciellt intresserade av att se eller höra från de sökande under videoansökan? Man behöver inte kunna dansa eller man behöver inte göra några kullerbyttor eller något sånt på videon, utan huvudsaken är ju det att du är dig själv, ja. Som ärligt är dig själv. Visst kan det vara spännande och spela in en video, det vet ju jag nu hur spännande det kan vara. Man behöver inte tänka på det så mycket, för att det är ju ändå, nästa steg är ändå en intervju på arbetsplatsen. Men på det viset har det en stor roll, den här videointervjun, att det är ju där vi bångar upp er som vi tycker att skulle kunna passa in till oss. Så var er själva, det är det viktigaste. Varför lönar det sig att söka jobb hos er? Ja. Om du vill ha en sån arbetsplats var du kommer att lära dig jättemycket. Du kommer att få jättemycket erfarenhet av olika uppgifter. Och du vill arbeta på ett sånt företag var man tar hand om varandra och det här med bra kollegor. Så. Därför. Därför.